Vad ska vi gå sen? Är det din tur eller? Ja, det är din tur. Ja, okej. Okay. Ska se. Oh. Vi har varit uppe på bergen, vi har stått från en annan vinkel från den här villan. Men inte riktigt hittat någon så här skön vibe. För mycket sol eller så var det för mycket skog. Hur som helst, precis utanför mina föräldrars hus tror jag blev den bästa vinkeln. Här tror jag blir bra. I dagens avsnitt. Först hur det går med musikvideon. Vi håller på att leta efter locations. Och det har varit klurigt för det... Pontus har ju, alltså karaktärer har ju en väldigt specifik önskemål på liksom vad det är för plats vi vill ha. Och vi försöker hitta den och jag tror vi kommer hitta den. Ett bra tips till er som letar efter locations är Airbnb. Där man kan liksom sålla ut lite ens egna önskemål. Och så får man ju liksom fråga vad man vill ha. Kan man liksom hyra det för någon timme så behöver inte det bli så dyrt om de är intresserade. Och i vårt fall har vi då 2-3 locations. Jag tror vi kommer välja en av dem och låsa till slut. Så processen håller på fortfarande och det ser bra ut. Alla är liksom laddade för nästkommande musikvideo. Karaktärer har precis släppt en ny musikvideo som heter Jag och min homie. Kolla in den, länk här någonstans. Och supporta my boy Pontus. Idag tänkte jag droppa mina absoluta go-to guys när det kommer till editering. Alltså även om du är nybörjare eller medie eller pro eller vad nu än är. Det här funkar för alla. Det är mina absolut liksom, de killar jag hämtar information. Både få hjälp med tutorials. Liksom kollar upp senaste trenderna. Eller liksom vad det än är som är liksom, hjälper mig att göra grymma videos. Och speciellt i det här fallet när det kommer till musikvideos. Definitivt kanaler som ni behöver kolla upp. Så nu kör vi. Min absolut första och utan tvekan den som jag lärde mig att överhuvudtaget klippa filmer var en YouTube-kanal som heter Justin D. Show. Justin D. Show himself. Och han är liksom hur grym som helst. Superpedagogisk, superenkel att lyssna på. Och liksom man förstår om du inte kan någonting. Det var han jag lärde mig Adobe Premiere liksom. Fattade liksom hela det här spektrum av vad är det man kan göra. Och han har väldigt många avsnitt där det handlar just om effekter för musikvideos. Hur ska man tänka och speciellt liksom vad är det man kan göra efter man har filmat och är på klipprummet. Så Justin D. Show, definitivt min nummer ett. Nummer två, och det här kommer inte i någon speciell ordning. Det är bara det som jag kommer på i mitt huvud. Jag hade en lapp på allt jag ville säga, men... jag tappade bort det upp i skogen. Hur som helst. Nummer två. En mycket mer svårare att förstå. Men den här killen har koll på saker som absolut trendar just nu. Om du vill liksom ha lite Cole Bennett-stilen. Om du vill ha liksom den absolut senaste hiphop-effekter som pågår just nu. Så det är han man ska följa med hans tutorials. Och han har även massvis med olika... paket som man kan köpa loss om man vill göra det för att göra det snabbare och effektivare för en själv. Och han heter Max Novak. Pratar sjukt snabbt. Men det är för dig som är lite mer uppvärmd, lite mer bekväm med var alla knappar ligger. Så definitivt kolla in hans grejer. Och han har ju som sagt redan färdiga presets och liknande. Så att gillar du det som du ser, så kan du faktiskt ladda ner en av hans priser. Det är inte jättemånga dollars. Och då kan du få de där likvärdiga effekter. Liksom. Nummer tre är en ganska stor spelare inom vad gäller tutorials. Och liksom visar oftast mycket när det gäller musikvideos. YC Imaging. Mycket fokuserar på hiphop-delen. Men definitivt anpassbar till vad du än vill göra liksom. Han lyssnar väldigt mycket just för att han blandar ihop inte bara det liksom vad du kan klippa, hur du kan klippa, men också rent tekniskt när du är på plats och gör liksom, du är på location, du ska filma, vad kan du göra, vad kan du göra med en gimbal, vad kan du göra med de olika liksom produkter du har med dig. Få bra tips från en kille som är aktiv där ute och gör musikvideo. Och jag tycker alltid det är nummer ett. Personer som berättar om tips och råd ska vara de som verkligen gör de här sakerna också. Vilket gör att man vet att det funkar. Nästa kille som jag tycker också är väldigt aktiv, gör hela tiden musikvideos.
men tar det på en helt ny nivå är The Buff Nerds. Och The Buff Nerds är så här att han går ju in på så 40-50 minuters långa inlägg där han går i detalj, alltså. Det här är klippet, så här klippte jag den här effekten la jag på, det här gjorde jag. Och liksom så grundligt som det möjligen kan gå. Och det är superhäftigt att se. Om man är väldigt inne nu i den här världen, så definitivt ett bra sätt att förstå hur hans arbetsflöde är och definitivt hur han tänker när han lägger upp alla saker. Han har liksom 10-20 kanaler som han har aktiv på en gång och synkar ihop allt från ljud, musik, liksom effekter, alltihopa. Definitivt en kille ni ska kolla på. Och han är också en sån kille som är ute där, gör musikvideos hela tiden, så han kommer ju med inputs som är anpassat för vad du ska göra liksom. Det passar in med det här årtalet liksom. Så Buff Nerds, kolla definitivt upp honom. En nyare kille som jag börjar följa, hans kanal heter Learn How to Edit Stuff. Learn How to Edit Stuff. Den här killen är definitivt för musikvideos. Han kombinerar lite mer av animationer. Han leker väldigt mycket med After Effects, vilket jag tror är väldigt intressant. För just att man sitter med kanske lägre budget, man kanske har inte lika mycket rekvisita, man kanske är begränsad på olika sätt. Han är definitivt perfekt kille för att liksom få till de här effekterna ändå, få till liksom roliga och väldigt liksom intressanta scener. Han är också väldigt intressant på det viset att hans grejer är väldigt aktuella. Det är väldigt liksom i tid med allt från olika meme-effekter till liksom väldigt så här cartoon-aktiga grejer. Så definitivt en kille man ska kolla in på. Lite halvsvår att lyssna på, men jag tycker det funkar. Han har en viss pedagogik som är liksom, för mig funkar det perfekt. Alla är olika hur man lyssnar. Jag tror det är nästan avgörande. För många, det finns ju sjukt många tutorials här ute. Det finns sjukt många personer som lämnar tutorials och tips och råd. Men kan man inte prata, kan man inte liksom presentera liksom vad det är man ska lära ut, då kan det nästan typ bli omöjligt och uthärligt att lyssna på. Speciellt människor som jag tycker har svårt med när de försöker skämta och de försöker kringgå liksom. Vad är det saker man ska komma till, och man bara liksom drar ut på det. Peter McKinnon kan vara duktig på att liksom dra ut på grejen, och man bara, kom igen, kom till saker. Jag vill bara liksom lära mig den här grejen. Så för er som bara håller det superkort, bra jobbat. Vår nästa kille är, lite svårt att uttala, för han skriver bokstäver och punkter, jag vet inte vad. CM De La Vega. Superbra kille när det kommer till mer avancerade After Effects. Men jag gillar honom verkligen starkt, för han är väldigt, väldigt pedagogisk. Han är väldigt duktig på att liksom ta det steg för steg, knapp för knapp. Liksom gå till menyn, välj den här saken. Vilket gör att man kan lätt hänga med, man kan stoppa filmen och sen kan man liksom testa själv. Och så går man till nästa steg utan man blir helt förvirrad av vad han sa. Liksom. Så bra ljud, bra film. Frugan. Sjunde. Absolut. En av de jobbigaste kanalerna att lyssna på, men de har så bra koll på sina grejer och de är så duktiga, är tyskarna Cinecom.net. Jag tror de är tyskar, för de låter lite halvtyskar. Och väldigt jobbigt, de försöker vara roliga, de försöker göra, de är inte alls roliga, men det de visar är definitivt någonting ska hålla koll. De håller koll på de absolut senaste musikvideor som har trendat och hur de har gjort de effekter. Kendrick Lamar till exempel, som har gjort väldigt snygga musikvideos, går de, gör de djupdykningar och plockar upp väldigt sköna liksom, effekter och sätt att rigga upp. Och de har definitivt koll på helhetsbilden. Liksom. Det är allt från ljussättning till liksom, filma till eftereditingen liksom, och vad man kan göra. Cinecom.net. Definitivt något man ska ha i sin lista när det gäller att lära sig klippa. Åttonde är Creative North. Och han är inte nödvändigtvis den personen man tänker så här, han gör musikvideos så jag vill lyssna på vad han säger. Men en bra grej med honom och en av mina favoriter när det kommer till svenska filmskapare är att han faktiskt bor i Sverige. Han filmar med svensk miljö, liksom, inte för att det ska vara unikt. Det finns ju andra liksom, typ av liknande miljöer i andra länder. Men det är alltid bra att liksom, lära sig för någon som är van med samma förutsättningar som man har själv. Liksom, samma värdeförhållanden och liksom kan förstå vad det är man ska göra med kameran. Så han har mycket kamera, liksom, utrustning runt omkring det. Även mycket klippning. För er som till exempel vill ha koll på DaVinci,
Resolve. Han är definitivt en av killarna som vet mycket om det där. Han har mycket liksom kurser och liknande, hur man filmar. Mycket dokumentäraktigt. Men man kan lära sig sjukt mycket av den här killen. En kanal jag brukar gå in på är Aperture. Aperture har under en lång period kört mycket så här hur du ljussätter. Och jag tycker det märker jag mer och mer är livsviktigt att förstå. Liksom. Ju bättre ljussätter, desto bättre kvalitet får du i din filmande. Och någonting som oftast får lida annars. Liksom. Så definitivt någonting jag själv vill lära mig mer av. Och jag följer lite av deras liksom, tutorial-aktiga liksom, avsnitt. Så Aperture skulle vara en av de kanaler jag har, men som jag lyssnar då och då, men jag vill lyssna mer. Ett tips för er som vill ha koll på ljussättning är definitivt en bra kanal. Så där har ni 9 Edit Guys som jag skulle varmt rekommendera. Definitivt kolla upp dem om ni är liksom nybörjare, mittemellan eller proffs eller vad ni är. Definitivt ha dem på er lista. Man kan lära sig så sjukt mycket. De har jättebra tutorials, pedagogiskt, lätt att kontakta, liksom, få svar på det. Så även de stora har ju en community där man liksom hjälper varandra. Så det, ja, det är asgrymt liksom. Har ni några egna tips? Kan ni fylla in den här 10:e spotten? Lämna kommentarer. Hjälp mig att hitta nya, intressanta, duktiga filmskapare som liksom, man kan lära sig ännu mer grejer av. Om inte det här var nog så. Och så. Så där ja, där har ni det. Ha det så bra.